Jag heter Lukas Ottosson. Jag är 34 år, jobbar som kock på Gotland. Har en liten restaurang där som heter Rot. Allting började väl för mig egentligen på restaurangskolan i Eksjö där jag kommer ifrån. Jag var där på praktik när jag var 12 och kände att jag vill bli kock. När jag inte lagar mat så tycker jag om att vara ute i skogen. Jag sover gärna ute. Jag har en hängmatta som jag brukar hänga upp och bo i. Då lagar jag också gärna mat på Trangia kök. Matlagning betyder så mycket för mig. Det är ju en så stor del av mitt liv idag. Och när jag inte jobbar så liksom är det en stor del av livet i alla fall. Så det, ja, det är ju det största jag har. Sorgligt eller ett. Ta bort det.